Kräftkalas, kräftkalas, nu är det kräftkalas. Nu ska det bli ett jävla hålligång. Kräftkalas, kräftkalas, vi sitter våra stav. Och det tittar och vi strålar natten lång. Kräftkalas, kräftkalas, med utstuderad gras. Det är dubbarna med elegans. Hej och välkomna till dagens avsnitt av Två minuter med Gesson, eller som många andra säger, en ensamseglares berättelse. Idag spelar vi in på ett lite ovanligt ställe i Lissabon i Portugal, där vi har den här utsikten som jag kommer visa er. Jag vet inte om det blir så jättebra filmat, men förhoppningsvis har ni sett någonting där i alla fall. Med mig här har jag lite kamrater, varav en kanske ska visa, dölja sig lite innan han är med på filmen. Men här har vi Masen. Det kanske inte är många som har sett hur han ser ut. Tjena. Tjena, där har vi Värn. Och där har vi Skrot-Lennart. Tja! I dagens avsnitt har vi någonting som många sett fram emot. En lottning utav FIFA 18. På er som retweetade. Och till min hjälp till det har jag ingen mindre än masturbatorn, Masen. Så han ska få lotta er nu. Jag bara tar det. Ja. Det brukar vara så då. Ja, vill du läsa upp? Daniel Petters 2. Ja, Daniel Petters 2. Där. Ja, ser du, syns det? Ja. Du kan skicka ett DM till mig med vilken konsol du har. Och som en liten överraskning så har jag en... Jag tycker vi lottar en till. Det tycker jag är lika bra. Så, Masen, du får ytterligare äran. Robin 98. Ja. Robin 98, samma gäller för dig. Dra ett DM till mig med vilken konsol du har. Ska vi ta en till? Så löser vi. Det ges inte möjlighet att ta oss en till. Det får räcka med två stycken. Ja. Yeah. Den här veckan så har vi ett system också. Och ni fick rösta över vilken ni ville se den här veckan. Så första matchen ut. Tyvärr för mig då, som är Karlstad-pojke, så tror jag att Akropolis vinner med minst 2 mål mot Karlstad United. Andra matchen ut är Grebbestad mot Gautiod i division 2, Norra Götaland. Där tror jag att Gautiod klarar av att ta ett poäng minst, så kryss 2, dubbelchans. Tredje matchen är Höganäs-Sävdalen. Och där tror jag att Sävdalen tar och vinner den. Fjärde och sista matchen i systemet är matchen som vi ska gå på fredag. Söndag. Eller söndag, förlåt. Och det är Sporting mot Porto. Där tror jag att det kommer bli över 3,5 mål. Lite hjärtespel kan jag motvilligt erkänna, men vad fan, jag vill se mål. Vill jag göra. Vad bra, då ska vi tona ut med en liten serenad i den lissabonska natten. Han är så sjuk och syn, så att han måste. Han är fast och syn och